Och jag vill önska er alla välkomna hit idag. Det här är iCores Summit 2023 och det är den andra delen utav två. Vi hade förra veckan ett samtal som ni kan se nu i efterhand. Det finns på YouTube. Och idag så ska vi fortsätta det här samtalet och ämnet är digitalisering. Hur ska vi gå tillväga för att digitalisera våra verksamheter och våra företag? I arbetet som iCore har hållit på med i över 20 år, det är att hjälpa företag att integrera olika system och det är ju en del i att digitalisera en verksamhet. Och de har då stött på ett antal olika saker som är gemensamma nämnare. Nyligen gjorde iCore tillsammans med Radar en rapport som handlar just om hur man ska kunna digitalisera en affär. Och det här har vi då omsatt i en diskussion här, ett webbinarium, där vi i fyra olika delar pratar om hur man praktiskt kan gå tillväga. Förra veckan så pratade vi om vikten av att ha en datastrategi och en integrationsstrategi. Vi pratade också om att ha gemensamma datalager. Och idag så ska vi prata om nästa del i den här utvecklingen till att få en digitaliserad verksamhet. Och det är nämligen företagskultur. Och den sista biten är att definiera sina affärsprocesser. Vi kommer idag att ha inspel och hjälp och inspiration och kunskap från många olika håll. Bland annat har vi förinspelade filmer på ett antal olika CEOs och IT-chefer på olika företag i Sverige. Och vi har också en otroligt trevlig panel med oss som vi ska ta hjälp av och diskutera de här olika frågorna. Och jag tänker att vi kanske kan få med oss panelen här så att ni kan introducera er. Och här har vi Patrik till att börja med. Hej Patrik! Hej, Du får hej! God presentera morgon! dig själv. Jag brukar säga att jag är en allätare inom IT. Jag började min bana mycket inom affärssystem och sålde ERP och CRM och sen småningom BI-lösningar också. Men har under 2000-talet även sålt hårdvara. Så jag vet hur cloud egentligen ser ut. Och senare tid mest håller på med dataanalytics. Vad kan man göra av all data som skapas? Jag har alltid varit intresserad av de kommersiella aspekterna. Vad kan man göra för nytta av IT? Vare sig det gäller automatisera eller skapa nya tjänster eller tjäna pengar på data. Jag är inte så intresserad av tekniken, utan nyttan av tekniken. Det låter som ett väldigt värdefullt och bra perspektiv idag. Vi ser om vi får med oss Lotta här också. Tjena, tjena! Lotta Wibeck här. Hej Har Lotta, du jag tror något? att din kamera inte är påslagen. Ja, det är den hos mig i alla fall. Okej, men då kör vi vidare. Presentera Jag dig provar att själv, stänga vem är av och du? stänga på en gång. Så provar jag igen. Kom du på nu? Tyvärr inte, men det kanske Annika kan ordna. Ja, nu ser jag att någon gör något med min kamera. Ja, men Lotta Wibeck då, har väl också sett och hört allt, brukar jag säga. Har en gång i tiden till och med programmerat. Det är, varje gång jag säger det så tycker jag att kan inte vara sant, men så är det i alla fall. Min erfarenhet är främst från läkemedelsindustrin i många år och i den industri som jag liksom på något sätt har växt upp i och som är inne i mitt hjärta och det är byggindustrin. Och jag är väl väldigt fokuserad just på den här förändringsdelen och människorna. Tekniken, den finns där. Det är bara liksom, hur ska vi använda den på smarta sätt? Det är det som är liksom grejen med den då. Det ska bli jättekul det här. Tack Lotta. Har vi Freddy med oss också? Nej, Nej. tyvärr inte just nu. Så vi Okej, Freddy återkommer. har inte kunnat ansluta sig än. Annars så har vi en tredje panelist och det är Freddy Rinderud från Radar. Och vi hoppas att han gör oss sällskap alldeles snart. Men det vi ska göra idag, det är att vi ska börja med att titta på några förinspelade intervjuer. Och den första delen som vi ska gräva i idag, det handlar om företagskultur. Och vad har företagskultur med integration och datastrategi att göra? Ja, låt oss ta reda på det lite grann. Jag tycker vi spelar första filmen och hör vad våra intervjupersoner har sagt. Vi
Ja, företagskulturen spelar absolut en roll när man ska införa en integrationsstrategi. Man får betänka att här pratar vi om ett projekt som involverar flera olika roller, flera olika typer av resurser och säkerligen flera olika delar av organisationen beroende på hur stor organisation man har. Så det handlar om att få flera olika avdelningar om man så vill, men också många olika typer av personer att jobba tillsammans. Och det tror jag det här med öppenheten och företagskulturens möjliggörande av att man faktiskt får agera så som man tror är bäst. Jag tror att den är väldigt, väldigt viktig. Generellt så är det ju en problematik att få människor att förstå, och det är ju inte för att människor inte vill förstå, utan det är ju snarare att vi är väldigt bra på att förstå när vi gör någonting handfast, men dataflöden är inte handfast. Det är ingenting du själv kan dra på en whiteboard eller du kan själv sitta och pussla med på en dator, utan det är någonting som oftast är konceptuellt. Och då behöver man beskriva det på ett sätt som gör att det blir lättillgängligt och informationen blir förståelig. När du gör A så påverkas B, och då är det ganska lätt att helt enkelt koppla det till antingen individer eller en arbetsuppgift, att när du gör A här så kommer person B på ekonomi få en extra timme att jobba, så det kommer ta dem längre tid. Då blir det en tydligare förståelse för varför, sen hur det rent konceptuellt fungerar. Det är mycket svårare att beskriva, så därför får man ju försöka måla upp scenarion som blir mer handfasta, där det faktiskt händer någonting. Sen även om det inte påverkar personer i fråga, så handlar det ju snarare om att hitta liknelser som i sin tur också är handfasta till vardagen, där man kan beskriva ett flöde. Se till att utbilda någon internt som kan integrationssystemet. Det gör jättemycket att man kan själv gå in och kolla i systemet och förstå vad det faktiskt är som händer och kunna påbörja felsökningen innan man ber om hjälp från integrationspartners såsom ICOR. Alltså, när det gäller när man ska så att säga öka integrationsnivån, och så gäller det att man parallellt med sin integrationsstrategi också har en utbildningsplan, och den måste ju ingå i den generella strategin. Att ska du införa nya system så måste det parallellt finnas en utbildningsplan. Annars så kommer det naturligtvis att saknas information och även förankring nere i organisationen. Ja, men det skulle man väl kunna säga att man är någon form av digital kulturbärare. Som egentligen helt enkelt beskriver och förenklar hur processerna sker och vad det är som ska ske, när det ska ske, utan att göra det komplext. Jag får frågor dagligen på varför vi gör på det sättet vi gör med integrationsarbetet vi har och alla systemuppsättningar som vi har egentligen. Det jag är som en spindel i nätet. Alla kommer till mig och ställer frågor om allt möjligt. Dels för att jag har varit så länge på bolaget. Dels för att jag är så pass service-minded från min erfarenhet från servicebranschen. Så jag har ju svårt att säga nej och inte hjälpa folk. Jag upplever att det är så i organisationen att folk tar för givet att det ska sättas upp en integration, för det här vill vi inte sitta och göra manuellt. Så att generellt har organisationen mognat och är där att man förväntar sig att jobba så effektivt som möjligt. Ledningens roll i att både ta fram strategier och att få dem genomförda kan ju inte underskattas. Och det betyder ju inte att man kan förvänta sig att ledningen på varje företag ska vara integrationsexperter. Det tror jag kanske inte ens att vi vill, så att säga. Men jag tror att det är oerhört viktigt. Så här, om man tror att man löser det bara med kunskap eller en person som tar sig an problemet, så går man bet. För längre fram i kedjan så kommer man ju att komma till avvikelser och beslut som måste tas beroende på hur man har applicerat strategin, såklart. Och det har jag sett exempel på många håll genom åren där, och säkerligen jag själv också i form av ledare inom IT, där man får så att säga bita i det sura äpplet om man inte har tillräcklig insikt. Så att ledningens roll kan nog inte underskattas. Integration är absolut en del av våran företagskultur, tycker jag. Vi har integration
mellan alla våra system, allt från lönesystem till vårt Active Directory och våra datahallar och liknande. Nej, jag tror inte det har varit ett medvetet beslut, utan det är nog någonting som har kommit per automatik. Kanske när man har sett effekten av de integrationer man har gjort, och så ser man att det där blev ju riktigt bra och sparade oss mycket tid. Så att jag tror det har vuxit fram. Vi har ju ganska många medarbetare som har jobbat ganska länge inom Wavejourney på många olika positioner och i olika bolag nu. Så att alla har ju en historia och ser liksom takten av det vi gör och effekten av det vi gör. Så jag ska nog säga att det har vuxit fram. Vi tar reda på vilka system vi behövs. Dels genom att vi har ett IT-råd som där ledningen sitter och är med och diskuterar det här behovet finns i verksamheten. Vi har även en IT-forumsdel där vi sitter med mer arbetare nere på golvet som sitter i truckar och superusers och liknande som hjälper oss att komma fram till vad behöver ni för någonting i er verksamhet. Och det lyfter vi då vidare till IT-rådet som då får besluta om vi ska gå vidare med det. Ja, när jag möter kunder av olika typer så märker man väldigt snabbt vilken typ av företagskultur som råder. Kanske inte ner på detalj, men jag tillbaka till det första mötet. Man förstår ju ganska snart vem det är som, om det är så att det är bara en person som bestämmer allting, men man sitter ändå 10 personer runt bordet, och då det kan man dra vissa slutsatser av. Så att just den här första blicken, första insikten av hur företaget agerar och hur företaget låter sina anställda agera, den påverkar jättemycket i den här gemensamma fortsatta processen. När man ska kanske köra workshops och när man ska komma till beslut om olika saker och sen till slut köra ett projekt tillsammans kanske. Och så där. Oerhört viktigt. Alla matas med det tänket. Och så att det passar väldigt bra i företagskulturen. Och Jack är väldigt bra in i att när det kommer till IT och teknik och integration att tänka och effektivisera och vilja jobba smartare. Vi får idéer från alla områden i verksamheten, även från de som jobbar i truckarna, och det gäller ju både integrationsmässigt att så här borde bli bättre och även då hårdvarumässigt om det är så att det är någon hårdvara som inte riktigt stämmer överens med den datan som vi behöver hantera. Kunskap om integration inom en organisation. Hur viktigt är det att den är väl spridd, så att säga, att det finns kunskap inom olika delar av organisationen? Ja, det är lite självbesvarande i och med att vi pratar väldigt mycket om att koppla ihop flera system som kanske har anskaffats lite var för sig, med i och för sig var och en ett gott syfte, men de har blivit lite öar i ett företag. Det här är väldigt, väldigt vanligt. Det innebär ju också att det sitter personer i lite olika delar av organisationen på de här öarna, eller vid de här öarna. Och det är klart att ska man få integrationsinitiativet att bli lyckosamt och landa, som jag sa förut, långsiktigt också i en lösning som faktiskt tas om hand och där man är överens om vilken nytta man har av den data som kommer ut, så skulle jag ju säga såklart att man vill ha en åtminstone en grundläggande insikt kring vad vill man ha ut av det här genom organisationen, absolut. Ja, jag tror det är viktigt för alla i företaget att förstå strategierna och tankarna och vilket håll vi drar, så att vi alla jobbar åt samma håll och jobbar för samma mål. Så att inte vi börjar dra åt olika håll och kämpa emot varandra, utan att vi tillsammans hjälps åt och nå de mål som är uppsatta. Så att jag tror det är oerhört viktigt. Det går ju åtgärda såklart. Och då kanske även det här med öppenhet inför sig själv kommer in i bilden, att man ska inte vara sämre än att man kan ändra sig, för det får man räkna med i integrationsprojekt. Alltså att man behöver ta omtag kring vad var datan egentligen? Alltså, vad var det som kom ut? Varför blev det som det blev? Så att säga. Så det var några.
Och där ja, där fick vi ett antal inspel. Alltså när man tänker på företagskultur så är det ju lätt att tankarna går till AV och julfest. Och hur tänker ni kring företagskultur och data- och integrationsstrategi? Vad säger du Lotta? Alltså det är så mycket som går i huvudet när folk pratar kloka saker, och jag kommer ju från stora bolag och kan väl känna att en gång fanns ju bolag för man skulle få lön och man fick göra det man blev tillsagd. Jag tycker väl kanske så här helt brutalt att det daltas lite mycket. Det är ju någonting med det här att jag kör ju bilen och skiter i hur motorns alla grejer då funkar ihop, bara det funkar. Jag har ju själv den här rollen att gå som någon slags ambassadör och tolkare mellan just tekniken och människan. Och ibland upplever jag att folk saknar ibland bara tydlighet. Det är skönt när någon säger att nu måste vi göra det här och det här datumet. För precis som någon i filmen sa, liksom alla de här små silosarna som folk sitter också och skyddar lite. För det som händer när man integrerar saker, det är att man också blottar sig i att man kanske, det kanske inte har varit så perfekt förvaltat det där systemet och sådär. Människan är ju liksom, man vill se liksom inte dålig ut. Så att ja, nej, jag tänker väl mycket storbolag, och jag ibland blir avundsjuk om man har ett litet mindre bolag där det är liksom, ni vet, lite kortare mellan, om man bara har massa mysiga AV så nästan sitter och bestämmer integrationsgrejerna där liksom. Så det är väl min lite spontana... En viktig del helt enkelt i kulturen, det är att överbrygga liksom det här gapet, ja, mellan liksom, vad är IT och vad är människa, att man kan skapa förståelse. Ja, och sen förstår du det här med att vi behöver inte förstå allt hela tiden. Det blir ju liksom väldigt slöseri med tid. Jag och min hjärnkirurg ska operera min mamma som han gjorde. Jag bryr mig väl inte så mycket om hur han gör, utan bara det blir bra. Så att det är ju också någonting att vi måste lita på varandra och att vi kan våra olika yrken och roller. Intressant. Tack Lotta. Vad säger du Patrik? Vad får du för tankar när du får höra företagskultur och integrationsstrategi? Jag hörde ett par kloka saker också på filmen här. Jag tror att det börjar ändå med att kulturen sätts så mycket från ledningen. Men den snabba teknikutveckling som finns idag, både på integrationssidan, datasidan, systemsidan, så det krävs att man har en form av informerad ledning. De behöver inte vara djupt kunniga i alla detaljer, men de måste förstå helheten, kanske systemkartan, förstå möjligheterna med tekniken. Så att de kan vara ett intelligent IT-råd. Sen tror jag väldigt mycket på det här med superusers. Det finns alltid eldsjälar inom företaget som verkligen håller ordning på systemen och vill att integrationer ska fungera och byggas. De ska man liksom absolut använda och använda det på golvet för att få fram idéerna. Men det här informerade, kloka IT-rådet måste ju också finnas så de kan förstå vilka idéer som vi ska prioritera. För det finns ju alltid förhoppningsvis fler idéer än vad det finns pengar och resurser att göra saker och ting. Så att kulturen tror jag måste komma från att en öppen, nyfiken ledning som är intresserad av tekniken kan tillföra. Och duktiga superusers och användare på olika delar av organisationen som kan komma med bra förslag. Tycker det låter bra. Som att det behövs både rätt, ska vi säga, rätt människor som arbetar med de här frågorna. Men det behövs också kunskap eller utbildning som de pratar om i filmerna. Så var ska man börja någonstans? Var ska man börja att titta liksom, när man säger att ja, men vi behöver ha en mer, vad ska man säga, drivande företagskultur. Vi behöver ha enklare att komma till beslut tillsammans. Var ska man börja att titta då? Är det på utbildningen eller ledningen, eller är det identifiera de här kulturbärarna som ni båda har pratat om? Vad säger du Lotta? Men mitt svar blir väl alltid de här informella. Det behöver ju inte ens vara... Liksom, ni vet de här rätta rollerna, jag tror en av killarna också sa det, jag kallar dem informella ledare. Och de finns ju även i ledningsteamet, det spelar liksom, gör ju inte så stor skillnad på det här organisationsscheman är så ointressanta. Det är någon slags utvecklingssamtal och lönesättning, utan det är verkligen att förstå, det stora trixet är att förstå verkligen hur organisationen funkar. För det är teori och liksom verklighet, ofta så liksom, det är därför många sådana här konsulter som kommer in på stora bolag, de gör ju bara bort sig. Och det är bortkastade pengar och man får samma sak som vi redan har gjort tidigare. Nu sätter jag mig plötsligt tillbaka in i storbolagsgrejen. Så att det är någonting att orka liksom inte följa någon liksom uppsatt process och ta varje bolag som att alla är likadana. För det är ju de här unika individerna som gör varje bolag helt unikt.
Så att, och jag tycker man ska gå både från golvet och alltså när det möts i mitten, det brukar vara då det är bäst. Och sen tycker jag att det finns liksom aldrig det här, vad är bäst? Ja, i den här organisationen, då är det liksom produktion. Ni kan tänka bygg till exempel, om inte de bygger där ute, då kan vi ha mycket ledningsfolk som helst. Alltså, så byggfolket är ju jävligt viktigt helt enkelt. Vår produkt är ju lite muppig då, det är ju liksom ett hus eller en väg eller någonting sådant. Så att jag har inget bra svar på liksom det här receptet, utan jag tror bara att in och sen se till att man jobbar tvärfunktionellt. Det är vetenskapligt bevisat att grupper som består av folk från olika håll och kanter och med olika liksom ryggsäckar, det är den bästa. Så det skulle jag väl säga då, dra ihop en tvärfunktionell grupp, skit i vad de har för titlar och grejer, utan se till att du får tag på alla du behöver. Jag kommer ju tänka på ridpyramiderna med Janne Karlsson, nu är det länge sedan, men organisation. Jag tror också att det kommer in på nästa film sen också med affärsprocesserna. Jag tror om man utgår från de huvudsakliga processerna i bolaget, och oftast pratar man om kan finnas systemägare och dataägare, men också processägare i företaget. Det är de som ska se till att från A till Ö, den här ska vi optimera det här flödet, den här processen ska fungera på bästa möjliga sätt. Vi ska automatisera där det går. Och då involverar man just folk i kedjan för att få den här tvärfunktionella kunskapen. Jag tror där någonstans kan börja jobba med användarfall för de vanligaste processerna. Ta dem först, där finns det mest pengar att tjäna. Gå inte på undantagen. Ta huvudflödena och försöka automatisera och förenkla där. Det låter som att ni båda är någonstans inne och skrapa på det här med att målstyrt eller styra ledat företag med mål och visioner. Att hur ska vi fungera? Det är hit vi ska. Vi ska fungera automatiserat. Vi ska fungera integrerat. Och sen att kompetenserna från olika människor, det kommer i nästa steg. Har jag förstått det rätt, Lotta? Ja, men det låter väl som en bra, ibland har jag så svårt just att du är bra på det där och sammanfatta vad man egentligen säger. Liksom, för jag tror egentligen när vi pratar, det här var ju ändå ämnet liksom kultur eller vad heter det, företagskultur. Det handlar ju väldigt mycket om hur ett bolag är van att hantera förändring. Det är ju liksom ett förändringstryck kommer alltid vara, om någon inte tror det så är det kommer bli vårt vanliga liksom. Så att bolag som är duktiga på att hantera vilken som helst. Och så gillar jag det du sa där Patrik. Liksom, varför håller de på liksom med någon high fly uppe i luften när liksom den här basprocessen inte är färdigslipad? Det är så onödigt. Det är liksom, någonstans så upplever jag ibland att det ska vara ballt. Det ska liksom det här tråkiga. Liksom, vem vill göra det? Liksom? Och igen, har du en dålig grund, då faller det till slut. Liksom. Jag vet inte ens om det var svar på din fråga där, Magnus, men man får så mycket tankar i huvudet av de här bra filmerna. Ja, och vad ska vi göra med AVN då, Patrik? För den är också en viktig del av företagskulturen. Jag tror den är grejen på moset, men jag tror just att få den här gemensamma intresset av att förbättra världen eller förbättra företaget det lilla. Om man får det här samarbetsklimatet mellan olika avdelningar, olika system, olika silos, då skapar man en trevlig stämning med bolag så alla jobbar för att förbättra. Och då kan AVM vara ett kul sätt att avsluta dagen på och fira lite triumfer och lite segrar ibland, små segrar också. Och det tyckte jag var ett fantastiskt bra sätt att avsluta just den här lilla diskussionen, för att vi behöver gå vidare och titta på nästa film. Nu ska vi nämligen se vad våra intervjupersoner har sagt om affärsprocesser och hur man kan göra för att definiera dem. Vi kör igång. Jag tror att många företag kanske aldrig riktigt kommer till punkten där man vet om man har gjort rätt. Och det har att göra en del med det här med långsiktighet och uthållighet. För det är klart att hur man skulle vilja se det är att man beskriver sina affärsprocesser och sen tar man helheten som man har byggt där och har med sig den genom hela projektet. Så att säga. Det är en ganska tuff uppgift. Att knåda det framför sig så att säga. Att inte med eller utan avsikt
råka låta vissa bitar falla bort längs vägen och fokusera på det som gick enklast eller så. Så svaret är nog att det är snarare så att man tappar bitar längs vägen än att man sen vid något läge står och säger att nu ska vi utvärdera och se vad som gick bra och inte. Alltså vi definierar ju affärsprocesserna när behovet uppstår skulle jag vilja säga och titta på hur integrationer och så vidare ska jacka in. Och som jag tror jag nämnde tidigare så merparten av de integrationsarbeten vi har byggt är ute i våra dotterbolag. Och där har ju egentligen de stora utmaningarna varit dels kulturella och dels språkförbistringar i de här projekten. Och det innebär ju, framförallt det kulturella innebär ju att affärsprocessen ser lite olika ut, bolag för bolag. Även om våran grundaffärsmodell är densamma i hela gruppen så skiljer det sig kulturellt hur man pratar med varandra mellan olika företag, exempelvis i Japan mot Korea mot USA. Så att här har vi varit tvungna att analysera affärsprocesserna bolag för bolag. De vanliga misstagen som jag tror att man gör när man pratar om datastrategi och integrationsstrategi, det är egentligen två saker. Det är tid och det är förståelse. Förståelsen för vad det innebär att det påverkar alla. Integrationsstrategin är oftast någonting väldigt högt, upplever man det som, eller upplever jag det som också. Och det är någonting som man kan hålla i en mer sluten grupp, medan datastrategin är någonting som egentligen går ut över hela företaget och alla bör ha en någorlunda förståelse för vad det innebär. Man behöver inte kunna den rakt ut, men man behöver veta att det finns en som är där. Och sen tid. Tid är ju alltid något vi underskattar. Vad som sker på en dag, vad som sker på ett år. Ledning eller andra stakeholders kan ibland förvänta sig att har man en datastrategi så ska man få ut eller avkast med en gång. Men det är inte nödvändigtvis så, utan det kan ske över ett år. Och över det året så har man stora förändringar istället. Utvecklingsarbete så ser jag det som att mest på speed så är det vi på IT-avdelningen som driver just utveckling av IT-systemen, men även då tillsammans med framförallt våra väldigt kunniga processspecialister och de som jobbar ute på golvet. Utveckling kommer inte jättemycket från ledningen, utan det är mestadels vi på IT och verksamheten som kommer med dem. Vi har hjälp av externa experter i våra större uppgraderingsprojekt, så att när det gäller affärssystem så har vi med oss vår affärssystemsleverantör som hjälper oss att göra förstudie och designa projektet så att det ska lyckas. Och även när vi kommer in till integrationerna då, så har vi ju extern hjälp för att sätta upp och först att designa affärsprocessen och sen även sätta upp det hela. Ja, det framförallt viktigaste med att exponera data, det är att varje medarbetare, de ser ju att titta här, det jag gör varje dag, det ger ju ett värde, det ger ju ett resultat. Du är inne på hur vi ska tygla otåligheten. Den är svår. Och just det här entreprenöriella kan jag ju se ute i dotterbolagen också. Det är inte bara här i Småland vi har det tänket, utan jag kan se att de är ganska ivriga ute i dotterbolagen när vi drar igång ett sånt här lite större projekt att bygga nya integrationer, sätta upp ett nytt affärssystem. Vi försöker sätta realistiska tidplaner. De här rullar ju, det är projekt som rullar ett halvår upp till ett år beroende på komplexitet och storlek. Och trots att vi gör förstudie, vi försöker ringa in projektet, vi gör projektplaner, vi gör ganska noggranna tidplaner med de olika stegen i projekten, så kommer det alltid överraskningar under resans gång. Det kanske är en del av det entreprenöriella att man kommer på att just det, vi gör det istället, eller vi sätter upp det också, eller vi gör det på ett annat sätt. Så att det är inte en statisk värld vi lever i, utan det är en ganska dynamisk värld vi lever i, och många gånger önskar man att det ska ske på sekunden, och otåligheten kan ju vara en utmaning att jobba med. Genom att förbättra våra flöden
så har vi helt enkelt utökat möjligheten för self-service. Och det är det vi satsar mycket på just nu också. Och då är det inte bara self-service i form av att kunden ska kunna skapa en egen specialorder själv. Utan det är även self-service i att våra medarbetare ska kunna skapa kundens order enklare. Eller helt enkelt kunna göra sin aktion som en kund. De kan gå in och härma eller helt enkelt få systemet att tro att de är kunden och lägga ordern åt dem. Och på så sätt kan vi även se vart är smärtgränserna för våra medarbetare och därmed även kunden. För vi sitter ju på specialkompetensen. Så vad förväntar vi oss att uppnå med det? Man kan inte sia, man kan inte veta allting, men man bör göra övningen i alla fall. Så att man vet vad det är man vill uppnå. Det finns ju många andra exempel. Låt oss ta CRM-system, alltså säljsystem. Det är säkert så att många företag har skaffat CRM för att man bör göra det, men man är inte helt klar över varför. Och då är det väldigt lätt hänt att man hamnar i att det blir en digitaliserad skrivbok, så att säga. Vilket kan ha sina fördelar, men man kan få ut så mycket mer av ett system om man från början vet vad man faktiskt vill uppnå i sin process. Att onboarda en kund kan ta olika lång tid. Men det mesta beror inte på att det tar lång tid hos oss, utan det är att vi har ju som sagt byggt en standard som vi vill att kunden anpassar sig efter. Så uppsättningen hos oss tar inte jättelång tid, utan det mesta handlar om att kunden måste anpassa sig efter våran standard. Så de måste ha en partner på sin sida som kan översätta sitt ERP-system till vårat språk, inte oss. Så normalt kan det ta allt från en månad till 3-4 månader att implementera en ny kund. Jag tror att i en organisation så kan man nog hitta olika lösningar på vem som ska leda arbetet med att definiera affärsprocesser. Det är väl så att man tänker sig att det här syftet med att göra det, och i alla fall i den kontexten vi diskuterar nu, det är ju att nå fram till ett underlag för en digitalisering och kanske då ett integrationsinförande och sådär. Det är ju lätt hänt att det blir en IT-fråga, och då menar jag det ur en teknisk perspektiv. Det mest givande som konsult, det är när jag ser att kunden eller en medarbetare hos kunden börjar hantera processen på ett korrekt sätt. Hon ser värdet i detta och ger positiv feedback naturligtvis. Men också kommer tillbaka sen med förslag, förbättringsförslag. Kan vi göra så här också? Och om vi gör si, ja, men då kan jag få ut, då kan jag se det här. Så att, och då ser man ju hur kunden växer, och det är fantastiskt roligt att se. Och då är vi lite inne på det här att man faktiskt tar det där skuttet från Tuva 1 till Tuva 4 så att säga direkt. Och kallar det för ett teknikprojekt, och att processerna får hänga med det där, det tror jag inte är bra. Däremot har jag jobbat så mycket med IT så att jag vet att IT är inte bara teknik, långt ifrån. Det handlar också om att omsätta verksamhet tekniska eller halvtekniska termer. Och där någonstans är vi, så tolkar jag frågan kring att jobba med affärsprocesser. Låt oss kalla det ett gemensamt ansvar mellan IT och verksamhet. Ja, Lotta och Patrik, det här med att definiera affärsprocesser, då fanns det lite olika lösningar och tillvägagångssätt man pratade om. Men varför är det ett så svårt begrepp att närma sig och börja arbeta med? Vad skulle du säga, Patrik? Jag brukar säga så här att jag implementerar ju system i min ungdom, affärssystem. Och det som man insåg ganska tidigt här var att det man egentligen försöker göra med en affärsprocess i ett IT-perspektiv är att spegla den verkliga händelsen på något sätt. Och försöka minimera kostnaden för att återkomma det. Så det blir som en digital tvilling av verkligheten. Så man bara förstår vad man egentligen försöker göra. Jag ska leverera en produkt på bästa möjliga sätt till en kund i rätt tid och rätt kvalitet och kvantitet och så vidare.
hur ska det speglas i en IT-process? Jo, då ska jag kunna registrera en order, det ska komma ut en plocklista, det ska vara ett transportdokument, det ska bokas en transport och så vidare och så vidare. Och sen fakturera och betala. Så att om man tänker den verkliga processen och försöker minimera administrativa kostnaden för den i ett IT-perspektiv, då tror jag man får den förståelsen. Man måste utgå från verkligheten och så skapa en tvilling av det. Då tror jag att man kan bygga på förståelsen för vad egentligen man försöker göra med IT-systemet. Det låter ju väldigt vettigt tycker jag. Går det att applicera på byggbranschen, Lotta? Alltså jag återkommer, man låter ju så speciell alltid när man säger att liksom det kan ju ta 5-10 år att bygga vår produkt till den här kunden som de har beställt för 10 år sedan, och under den resan har de ändrat allting och den har blivit dyr. Det är ju en sån jävla jobbig process, den här byggprocessen, om man nu tittar på hela. Och det jag upplever när det är kopplat till såna här digitala, om det är integrationer eller andra grejer, det är att på ett bolag då som är lite halvstort, då startas det ju en massa sådana lite här och var. Det är ju inte så att på ett större bolag att det är ett enda liksom IT-projekt som pågår samtidigt. Och det gör ju dels att man måste liksom då prata med varandra. På vissa ställen så är det ju huvudfokus kan ju vara back-office-systemen, men de behöver ändå liksom ha någon snack med, för det ska ju ändå ut i byggena eller något sånt där. Alltså det är ju liksom en komplex situation såklart. Men den värsta tycker jag är liksom alla byten av liksom chefer som ska hålla på och göra om. Vi liksom hinner aldrig mäta om någonting är bra eller dåligt, för att det är ständig förändring på det dåliga sättet. Det här känner ju alla ni igen som har lite år på nacken, att man kommer in en ny, då ska de alltid göra någonting. Det spelar liksom ingen roll. Liksom man kommer inte in och är osynlig som en ny, utan då ska man rycka upp och så göra på något nytt sätt. Och sen har vi som jag ser det, är en enorma slöserier i att aldrig göra riktigt klart. Jag vet inte hur många gånger jag har kommit in och liksom var det den där slutrapporten på, det är ju aldrig någon som har skrivit en slutrapport på någonting, för det är bara liksom nästa och nästa och nästa. Så att ja, jag vet inte om så det du menar liksom att det största problemet med att definiera affärsprocesser, det är att olika personer, ledningsfunktioner, kan ha helt olika syn på hur ska processen beskrivas. Tar du en utifrån, nu i bygg så är det ofta så att de sitter i ledningen och jobbar på samma bolag i 25 år och alla heter Anders. Nu är jag jättetaskig, men så är det. Och då kommer in någon ny utifrån, herregud, då är det ju liksom som att hela, för då är det precis som att också att man tänker att jag kommer från någon annan bransch. Det är klart att den här efterblivna liksom byggbranschen, det jag har lärt mig där ska vi trycka in här. Och det ofta går inte det så himla bra. Så att ja, jag liksom har sett alldeles för mycket det här att man bara håller på. Det finns liksom inget slut på saker och ting att mäta liksom, utan nu är det dags för nästa igen. Väldigt frustrerande för människorna skulle jag säga också. Alltså det här ställer ju enorma, vad ska man säga? Det här blir ju till en stor, enorm utmaning för vilket företag som helst egentligen. Om definitionen av en affärsprocess kan vara så subjektiv. Vi hörde ju några här i filmen som sa att vi tar hjälp utifrån. Och det kan man ju se i olika studier att när det kommer till e-handlar och så vidare, så gör de det i större utsträckning än till producerande företag där man gärna vill ta ansvar för de här processerna själv. Ska det vara branschberoende? Vad tänker du, Patrik? Jag vet inte, men alla branscher har ju sina ändå processer som ser likadant ut inom branschen, i alla fall om det är tjänstebransch eller producerande bransch eller e-handel. Så att i slutändan är det några kärnprocesser som måste ändå fungera i alla företag för att logistik och ekonomi och allt annat ska fungera. Så att, men jag tror snarare att det är ett förändringstryck att tiden ser att processerna förändras. Om man tar ett långsiktigt perspektiv, det första som automatiserades IT-mässigt var ju ekonomisystem. Och då egentligen att man måste få ordning på ekonomitransaktionerna för att kunna redovisa skatt och moms och allt på rätt sätt. Så de automatiserades först, men allting som hände i system skapar en ekonomitransaktion. Det som kommer nu som är nya regulatoriska krav är krav på spårbarhet ur ett hållbarhetsperspektiv. Jättemycket nya krav som kommer in i företagen. Det påverkar affärsprocesserna. Hur ska man bygga in det här och helst automatisera det så att det inte skapar nya kostnader? Det är också ett nytt IT-krav som kommer. Och därför måste man ta experthjälp kanske för de som levererar de systemen. Hur kan man få in hållbarhetsspårbarheten i parallellt med ekonomitransaktionerna? Så att det är nog inte bara att det är nya chefer som kommer in och har nya idéer, utan också att kraven höjs.
Så processkraven höjs av regulatoriska skäl och annat. Och kanske av kundkrav också, att det ska kunna visa på att det inte är regnskog där huggit ner i de produkter du säljer och så vidare. Så att så det finns ett evigt förändringstryck i processutvecklingen också. Och där måste ju företagen hänga med på något sätt och försöka minimera kosten för det. Det finns ju ett gammalt talesätt som säger att om man ska bestiga ett berg så måste man ta ett litet steg i taget. Hur är det så som stora byggbolag ska gå tillväga, Lotta? Det är faktiskt en av de mest svåra saker som finns, det är att gå ner på vettiga små steg. Det är ett trix, det kan inte alla, men det är ofta då det blir de bästa succéerna. För då, så vi pratade lite om AV och Fira här tidigare, liksom, jag har ju upplevt många gånger att när man tittar tillbaka då på de här små stegen, då blir alla helt upprymda. Men gud, vi har ju faktiskt flyttat oss ifrån det där till det där. Men vi är för dåliga liksom på att, jag är ju jättebra på det såklart, men jag menar andra är för dåliga på det. Att visa liksom de här, titta vi var där och nu är vi här. För att jag upplever också, vi pratade väl om det förr, man måste bromsa ibland och reflektera och titta och diskutera. Och det är ju inte ofta man gör det på bolag, utan det är någon hets och det är datum och livet och sjukdomar och vab. Liksom det bara fortsätter. Så jag håller med dig där på att liksom ta in, det finns ju, det här tror jag också är någonting liksom att när man tar in folk måste man jobba tajt med varandra. Alltså det är nog jättekonstigt det här när man har någon, när vi har den där firman in och så levererar de in och dokument och det är som ett stort jävla vårdik emellan det här. När man förstärker med duktiga människor utifrån, då måste de bli en del, de måste liksom känna att de plötsligt liksom är där och de fikar med alla och de är med, för att då blir det också bara en leverans och sen blir det igen en tummetott som skulle bli åtminstone ett par vantar liksom, i slutändan. Det låter otroligt vettigt det här med liksom, man måste ju fira sina framgångar någonstans. Man måste se dem och synliggöra dem. De är ju otroligt viktiga. Mm. Vad skulle du säga är de viktigaste delarna att tänka på när man närmar sig vi behöver definiera våra affärsprocesser. Ska man titta på sin historia eller ska man titta på hur långt man har kommit eller ska man börja titta på de regulatoriska kraven eller vad skulle du säga är steget? Ja, Patrik. Alltså jag tror ju ändå på det här med någon processägare som ändå ska ha helikoptersynen över respektive process. För de kanske också som kan identifiera vad är det vi måste ställa in nästa förbättringsarbete. Var kan vi tjäna mest på att ändå skruva på någonting lite grann. Så om vi pratar om processägare och systemägare och dataägare så är det nog ändå processägarna som måste kanske försöka ha helikoptersynen och sen ta hjälp av experter på respektive delområde eller avdelning eller sånt för att skruva på de små stegen i tiden. Det låter ju som att ni båda tycker att det här med att definiera en affärsprocess är en process i sig. Det ska inte skötas med vänsterhanden. Helt rätt. Ja, bra. Vet ni vad? Tiden har faktiskt runnit ut här. Det har varit jättetrevligt att prata med er idag, Lotta och Patrik. Tusen tack för att ni ville vara med. Och tack till er andra också, deltagare som har varit med idag och lyssnat på detta.